Hallå! Hallå! Välkomna! Tack! Och sen här innanför tankar vi. Och sen så har vi sett en extra säkerhetsgrej så den inte ska öppnas. Ja, just det. Då är det mycket som sitter här som brinner känsligt. Bra. Ja, det kommer en fjärig. Det gäller ju att tänka mycket på så här som i vägen och... Ja. Avståndet och att det blir rätt och att vältorna blir rätt och att det blir ofarligt. Och sen samma sak så här med miljön hela tiden, tänker på att man inte förstör i onödan och hur marken är och sånt här då. Så det är ju hur viktigt som helst att man kör det som behövs. Och sen är det lite tajt ibland så att säga. Då får man göra det bästa av situationen. Ja, precis. Man får försöka smyga. Ja, det är lätt att smyga med den här. Vad väger den? Du, det väger en hel del. Ja. Alltså, vilket jobb du har. Ja. Ja, det är underbart. Är det? Här är ju backkameran då. Han är som är lite trött idag. Han var lite trött idag. Idag vill han inte vara med riktigt. Så idag åker vi på känn. Ja, men det verkar ju gå bra då också. Ja, precis. Här är det lite. Man får memorera vägen. Ja. Så att säga. Ja. Men liksom, man kan ju inte ha det bättre än att vara i skogen de dagarna. Nej. Nej. Förstå att klämma in mig på ett kontor. Det skulle ju inte gå. Nu kommer en annan här. Jajamän, kommer en timmebil. Hej, hej! Oh, och korgen står tryckt. Ja, men nu då! Ja, det här är kalas, va? Ja, hela, alla dagar. Kalas varje dag. Ja, det här är bland det häftigaste jag varit med om på länge. Alltså. Är det? Ja. Om jag visste att det skulle vara så här att sitta i en skogsmaskin. Det skulle vara så här kul i skogen. Det hade du kanske varit här förut. Ja, precis. Den här tallen är äldre än mig, vet du. Kladdigare än mig. Kan man ha. Sätta fast sitt skydd med. Nej, det var svårt. Henry har lite problem med att åka i skogen, för vi tror vi får göra om hans hjul till mässan.